Macnet har vi. Macnet heter den produkten. Men vi kan höra med Victoria, för de kostar skjortarna där. Det kanske finns... Ta mig lite nypa salt, men det skulle kanske fungera med olivolja, om du förstår mig rätt. Nej, men det gör ingenting, för det var bara en tanke. Det brukar ofta finnas något naturligt medel man bara har i skafferiet som man kan ta. Det har med åldern att göra, Annette. Åh, det känns lite bättre idag. Förra gången var det segt alltså. När jag var igenom isen nu tänkte jag, fan fixar jag det här. Jag är helt slut och hjärtat bara dunkar. Behöver du hjälp? Nej, det är inte. Behöver du låna vantar? Skicka fred till konstruktören för tusen, han som har gjort det. Ja, brukar underlätta med ett brev. Den också Hans eller? Väldigt lätt och fina rader. Kommer.